Førjar var du ikke tær som og etter krutje under 1945 som fire krutje. Nekver peninger var forvunnen og vanda syklingen til Bretlands. Mätvöro och utlottningspröjser flerfald av ost och förringar åt och väl av peningen i Bretlande tar i krutje värde av. Tjåskaparliga samlejtjen var styrsna över hess i RNM på bonden till Danmarskar var kvett. Politiska vyskiftene är och fyra stortröjtingon. Av folket att kvava i 1946 var teper mer låte fyra lösning från Danmark, men konkur sände tinge heim och löktingsväl var utskriva. Færre var under samræðingar við dansku stjörnuna og meina heimastöri skipan som kom í gildi under 1984. Og í henne var ásett að fyrjar hattu egin flagg og að fyrrist höfusmál í fyrjun. Tólstendur að dansk skal læras vel og virilega og kan nýtast í almennu viðskiftun eins vel og fyrrist. Jeg löste problemet på den måte að jeg først tegnede maskinen við að Rysse i tegnepapiret med en stopp, med en stoppenål och bak efter tegningen och med blyantstreker. Tack. Vad är det för en tegning? Och i skolan kunde nu all undervisning föra fram av föreskån. Lärare Felaje, Hejelonko i 1931 vid hejt av skolastjötnena är sätta regler för föreskare rättskriving. Så färas kom de under att göra en rättskrivningar åra bok, men Malle sovna i. Och i 1946 var mentana grunder för jag lökting stånaver till att skonta under föreska bok i utgave. Kyrkjö Malle och i förrjön var i 1933 vid kongeliga refyrskipan i ansett vid angst. Jakob Dahl hejde tuttrit och all bok, Nya testamentet och altarbok som nu var uppbruktar till vanliga gudstjänster. Og i 1924 kom öll bøyplejan av föreskån og i tøying tja Viktor Danielsen troboara tja brøra samkommende. Og i målsliga menningarstarven hun var nu virka av flere måten. Ta i landsbogasavne, kjælasavne og fotmennesavne i 1931 kom i under ena lån og en debesar trøm, byrstest eisle av enn lestrarumkvarve. Under krynon bonægist mittlen lesande føringar i Kjeppmannahavn Hugsjånen om en lærdomstånd i fyrjån og om førest visendamal. Føreska skriftmalet framvis ungt og tog ikke fullment og utbrett som annermal. Grunnleggjande spurningar om støv og målsens og jaunan og lofti og i allmenn og kjertje. Som i mongon ørenloton og føringar reisende tvibutter om overmalen og spurningen om en malnorm. Men av allvara kom 2024 vid Rikard Lång och det var ganska värre ont att sätta krutt eller bänt att han var. Och han får så att lycka som leta in en ärakaus. Och Gjördes i grunden att han först motmälaren mot malrensing. Malspårningaren var ägstande framleja och i hovanon av läsande föringen i Köpmannahavn. Och i utesätta blännen byggvannen snu och näkvar grejnar sig om hvordan föreska malet skulle varvajtast, mytjast och männast. En av utast och käkarnen var Jekman Vionna. Han var vikångtör malrensare som årabåga värskansare i Prekvum. Jekman Vionna malte till är att främmant malspittla och allt främmant arin var luka borster ur föreska malet. Lätta vid tökvor kom in i malet. Så är det självmord, säger han. Han brukar ordet självdrap. Och det är en fullkomlig misskilling. Jag säger att det är på samma sätt. Så att det ber inte till att halta ett mål ätskilt för öre mål. Och i 50-åren härnar attur gamla ströje om stavsättningarna. Lögtingen sätter samma år en av mittlentingar nämnt är viska fyrjan och förstån rättskrivningar grundarläge i föreskån skolabåkon och i skrivon från allmän och stånden. Och i hessare nämnt, rättskrivningar nämnt Lögtingsens kommer att sitta malkunner lärare omframt Christian Matras, doktare och malfröje. Rikard Lång var formöver. Och i hövshöjden hade det varit så att Christian Matras var ensamadler. Och emot i ödlen hinnan och fyra. Och det som Christian var bänge för
Det var att hessa brödingar som atlejer var att göra, det var att forska skriftmålet förlängt bort från Hammersheims stavsättning. Det har byggt och grunden av ett ekonomiprincip. Här är det också som så att det inte är högre mån om ett år blir skriva vid två mokaven eller ögonen, så är det nog mycket skriva där vid ögonen. Det var att i Klagsvudgen miste sitt fjorda kvar. Det andra är att han mot mittaste kvarna. No? Och reglerna var så tann att ta i två öns tjaljå, vara fyllt av en och trea tjaljå. Så ska andra är att ha mot, som vi kan kalla det dubbelt tjaljå, detta borster. Ången no? Har saknat ena kvar. Och sådana tilläggningar kan man göra och kommer vi att eisen göra ut där. Arbeidet kjør rattskrivingarnendene gjør det strutt. Nøkker Arjinko har en semja fækstu nendene om et tilmelde. Og i 1904 sendte skolastjøtnen rundskriv ut av alle skoler ved nødt og stavsetting av reglene som løgtenkje hei samtykt. Øtl undervisning i folkaskolene får nå fram av føreskånd, men ved skolabåken stod ikke vel til. Særlig at hans mave hadde løyte og ønske av sin normale. Lærere er det første at Asana ståret tørven av lesetilferie om overmalen. Og i 1906 var det boket delt førre lærere felags stående, og tre år settene var det så sett i gilte løktingslov om utgave av skolaboken. Førre skolaboket grunner var det ta stående over. Vi två minuter för Löfven som fick hjärtan från till allmänna skulle gång två av föreska bokutgaven. Bågadalten till lärarafällanen lägger sig efter att köra ut badna böcker. Utkommande räckliga, min jävla bok, badna blägen och för minnesstidiga klasterböckerna. Skolabågagrunnaren får nu till värskan. Lärare ute i omlandet sätter oss i sönden frilöten att skriva undervisningar tillfär till skolabruks. Det var idealister, det var inte pengar och jag skriva böcker. Där skriva ju i frutöjning och tar mest och flest, det var lärare och folk. Utkom och läsa böcker, stävinga böcker, läs i häfte, rockna böcker, veraldarsöva, landalära, dyralära och annan. Och i 1933 var det 28 skolaböcker av föreskån, men det var helt jävla all i dem. Ung, framskikt lärare folk stod av och tog skolaböcker för läge. Lärare sett oss här fyra att skriva eller få att levera föreskar skolaböcker i ötland lärargrejnen utan i danskån och tyskån. Och i föreskån kom att läsa böcker i snitt till framhandsdelarna om framböcker i Lufröje och Älvsfröje. Till dömes är med oss som Teter Hansen. Han var färd under att skriva natursöver till färd. Väl stigavur av Johannes Rasmussen. Som var en fagmävur och som ägsene arbetade vid undervisningar till färd. Johannes Rasmussen leder till rattes. Och Johannes läsmen i handrit ägsene. Och tillfälle jag säger att det är bättre var han strängkor. Han var äckliga strängkor att vilja göra att lätta handriten till. Och det så handlade jag äntligen var livet. Ja, så är det gav oss handelsk. Det stod inte att få lärare att skriva skolaböcker hos Jörn. En var en av läraren i Sandvik, Jakob Olsen. Han var alltså en antingen om färgen att skriva en landalärare som han sände till skolaböcker grunden om. Men är det Tjenko i samma tanken? Så fick jag också veta att han och att Jakob Olsen hade bör heta handritet till grunden. Att i Kvövuk så att eisen jag med att skriva en landalärare. Och han hette Roland Lenvig. Bögen till femta skolor i folkaskolan. Han dyra läraren. Hennar rätt läs Kristian Matras. Samman vid Svenning Tausen.
Ta det av våra littner att läsa. Ta tåg hans hållas till. Nu är stortligt av rabatten för dig. Men jag hade ju gärna stöd om Tors med att ha helt malen uppe till att vara lärare nere ute i skolan. Tair som och i lästar Aron i Chapmanahavn hade gynnsat vid Fökron Huxjönon om förest Vysentamal och en av föreskon lärdomstående var det nu heimaterkomner. Hans Debes Johansson kom till havnar som landslagning under 1924 och 2 år senare kom Johannes Rasmussen som hade Vysentaprek vid Naturfröje. Ett illvöverskvöld av Vestren 1902 och Trush skrev av ett uppskott till Lauer för jag fraskapar Felix och i embedeshusen landslagnans i Sigmundargöte. Avstånande i Elfonten och 16 december i 2 år trus lade där fram första bind av fråskaparriten som mättande grunder för jag lökting säger till Joasia Jevi ut. Stigtäckarna kom och bajer och i första nämnden av fråskaparfällanen. Fråskaparfällanen kipar i fyra parten i trusjöarenan för skajon och i föreskund Mali och bakmätten och Notterusöve. Det var första rönt till Hagri undervisning i föreskån. Mia var efter att skapa en elite, ett urvalsli av folkaskolalärare omkring landet och i föreskån och Naturusöve. Det året tillfär och höjde som vi fick oss att ta imån. Ja, det tycktes åken lätt. Det köpte. Men det var rösten nödja löjer som där fick oss. Och törskapa av. Vi då ville få akademiker, men så det tar som kom och attor och som viskade för ett lämme som får fråskapet i ryggen. Tar kört och öjde stora mån. Och i 1905-trus tjeck drejmeren ut till Atlantheimon och hade troa efter att en hackre lärdomstånder ena för förra vid stånds efter i färgen. Satta mig i 1905-trus samtäckte jag ett ämat lökting. Jag sett av stån själv ägande stånen för att skapa sig till förjan och som ändamål heje vysendallet rannsaknar starv och hackri undervisning. Christian Matras, var Sam och R, sätter i starv som professor av förjanmålstalt sätter sinns. Och hese i åren kommer i sina första åraböckerna och i mera intresserade vi är. Christian Matras ändrar nu tjeje och vuckaje och innan jandra ena trus för det stånska åraböckerna som han och Emma Jakobsen och 1928 hade lärt i Gerra. Och 1923 kom första danskföreska åraboken som Johannes av Skäre lade till rattes. Omframt åraboka arbetet kipade jag förjamålstalten av franska persesonen, eisne fyra fyrelästron och skajon och i föreskomalle. Vi försöker att bygga ett centrum till utforskning av färsk språk och färsk kultur, folkkultur och diktning. Och i 1908 kom en ojen och arbetssamer malfröjningar att starvast av färgamålstältene att rädd Christiane Matras. Johan Henrik Winter Poulsen versätter i fast starv som årabågar i stjåren och beina vägen föran under de fyra räcka ett eikapint till förestånska årabågsnamn som kom i 1904. Unge malfröjningaren är eldhovaver och hever bjärstar hoksjoner för de föreska malnen. Föreska pisor hava olukt sampisen så innan i flesten London, tan allvar samma lot är skulle ter söka sig framhaldsutbyggving. Vera ter i allra flesta förena halta bortor i andra land och liva i utesetre allt det bästa och ären av ungdomen. Johan Henrik Winter Poulsen är gestarruvare tja pisenon under 1923. Samma år fer han under första malsentänkarna och utvarspenon. Och det arbete som var görs då särskilt vid årainsamling har haft en mötelig stor tydning i Halta. Och ta särskilt kanske den utrapsentingen som Jan Henrik Winter Poulsen hade. Han började långt i Nudjotrus och helt av sig i fjärsen och forsen. Det har haft inte bara tydning för det stora sällasamling som det var. Men i Halta östen det har mätt, kan man säga, medvite chaufförenken omvall. Hej borsterfära, eje hava det känslo att hej är sent ut till att vinna sermentan och vi kan komma samfällan ötland till gåvar och att yngst är att hej kommer hemma att ta till er lio.
Og i 1923 få av førjer den første loftmiljelen. Løgtingsje har jo alle fire samtidig til å sette av stavn allmænt utvarp. Utvarp var nysmøye først heite for radioen. Fremsta oppgaven til å ha som nødt til stavnet var å fjolke om alle mentan. Så at jeg måtte skrive av og låse tøyende, rådde om at du var vel av malbyrra seg. Alle utlænske tøyende skulle tøyast eller omsettast. Og det er jo mengen av at jeg løser de fire bryktene som var og løser det ut i æser. Det var ikke en årebøk. Utan en førestansk tja Eva Jakobsen og Kristian Matras. Frusker vinter estan som lakkar til sunnan og vinkar vinten. Føringar var fra fyrsta degi gauver vi nutja loftmilen. Sidi var under kvarjon åren og vel var gåa etter malboren hon. Skipet til at veia til gatnaskipet. Vevertøyende måtte berast fram lydalest. Til dømes støkkan ikke Vesterom, utan i særligen førre. Det var da i affattel vær av landsen ikke og sore, og så løvst du øyelig av grovt, og så støkkan Vesterom. Man sier ikke Vesterom til løsning. Han kunne støkka Vesterom og gengå på Vestan. Men han støkk Vesterom. Føresko dagbløyene skriver nå alle føreskoen og tog. Dimma Letting, eldsta og størsta bleie, Malgaktsja Sambandsløsjonen, tvoi helt framvis om at en parster skulle skrivas til danskon. Det meste av stafet er feorsk, for eksempel de aller fleste annonser feorsk, men vi fastholder stadigvæk å skrive danske ledende artikler, i hvert fall to ganger om ugen. Og så drukker jeg han. Jag gråa fyrde skumpa gärna kjell och han skåla i upp här vi brikar en ber mot ett hand och skjut och klätten. Rattelier Grauer var kommande i likelisterna. Ejon Johannesson kom i 1903 som ny utbyggven sjönläkare i hand till följare att arbeta. Brott var och tytter klassiska lejtjer framförde. Och i 1904 ljoma i Shakespeare av föreskompatlen. Hej, vad gör du? Hey. Tiltigen var å esne skajene som Eion Heie og i hans kjønlagafella og i trusjonen. Så har vi her i denne forening et teater eller et skuespillkursus, hvor vi forsøger at uddanne de aktører, som vi så anvender her på teatret. Det startede vi på i 1961, og de danner efterhånden, om jeg så må sige, kernen i den stab, som vi har nu her på teatret. Utvarspenon var Eion Johannesson Ratter Funker. Her stjøtna Jan Leikon, som bøtnene var å pura bort i. Jeg vil henta nøtter fra måtni og til kvölds. 15 finns til gummo og 20 til mun sjøls. Så enda vi spærlin mun helt. Hurra! Hurra! Men du kjenner ditt ågon så vel. Hurra! Hurra! Bøtnene du heldre ikke vi svi og sånn, ta i føreskar plater for å komme rekkeligere ut og i halvfjærsvaren. Nekver sanger og mauermalen du fyrir dammeningstånd. Ungar og ikke i Babylon, ligger så lengt fra fjallafon, sigler to landje. En fyrvaldor og i gåen lea, flei heima møyre sommardea, og vilde flo og hitta, han hei. Badnadanser heldur ikke avvanlig i fyrjun hese jarene. Enda syvenjan utan iva vi til den styrsta mentamanliga og målsliga medvite kjøpet. Man lærer nok at man vet at man dansar skjema utan man vaksen, men så må man eisen lesa nok sånn om. Jeg finner det at du at som hver mer enn 100 vers. Det ønsker en så fjævlig at kom i ekstra sommaren. Vi
Eros dans är mer än själva trinen. Den är som matras professor uttrycker det. En treenighet är mellan trin och toner och kvad. Och i bokmenton är det föringar framvist tvimalter. Sommer skriver av danskon. Bandomsvimmännen är William Heinesen och Jörgen Frans Jakobsen och är vuxen upp i danskmalton omkvarvi i Havn, skriver av Bajer av danskon och Gjördes Vujagetne Rithövendar i Danmark. Tvara mest lyssna Rithövendon i Danmark visst i Holtrosjöarenon är och eisneföringar. Rickard B. Thomsen och Eilif Morstansson och i Attajer Voro Eltförare skriver av Bajer av danskon. Hinnan framaste föreskje Rithövendren i utlandon skriver i eisne av danskon. William Heinesen är tötter till 20 imisk tungomål och är facknaver vid Nekvon Bogmenta viruslönnen utanlands. Einar för Jovaje att han var i uppskott i att få en Bogmenta viruslönn Nobels. Och i brevet som William Heinesen skriver till Arthur Lundqvist och i Svenska Akademinon bär han sig undan att få oss av störfängd och viruslönn tog han skriver i att danskon och inte föreskon. Fäck han viruslönnena hejda veri att attersti och i strämpanen i att få förest vi urkänt som bakmänta mål krävde William Heinesen från och i vithälle vid danska bläge politiken under 1921. William Heinesen verar ofta nämnt ur samma vid Christian Matras och Heginbro. Tar våra jaunaltrar och grannar uppe under Vära och Jaun. Skriva i William att danskon var och hinner urmälingar och matsliga firamenter och i bonnon och avbonnon föreskon alla. Jag kan skriva av föreskon, men det blir alltid mer eller mindre styrve. Det blir samma lukna vis till dem som valet var Christian, Matras eller Heimbro, så fäller det helt i djöken och blir tjeligt och styrve. Skalvorskinkaren Heimbro lejer vid Skalsövon och han skriver i Lonko i 1930-årenon halvgott stöje under en dyckon föreskon prosamalle. Där ligger en grind av Sörvarsfyr. En flackor av tiande kvölen som svajm och klinkor och stundar till havs. Då i torra vägen är det här. Men har man tidigt av längfärra lejon och riget har i trånka. En av här så bejar man in till sen. Han behöver jag bylla oss vid. Och då kom han smärgen fram och läs filmer av Föres Trosopet. Och det är ett av det kjölsamaste som jag har hört. Det är som eller hej jag har sagt att vi som föringar hade skapat av prosamal. Det var så kjölsamt att det var så livande att det var som att allt prosa som var skrivet som en undan att det var med som det kjöld allt samt. Det var underligt. Och via rejusmäveren Christian Matras är hin mäte föreskjön Notteru Ischaren, Måsliga Vanten, som favorannar. Ofta av att ta i Kristian ta sig om förrest. Ta närm han ekvile djupt. Vi kvarst alltid han över rörter. William Heinesen fick under 1935 bakmänta viruslön Norrlandarassens för det skallsövna till god i hopp. Viruslönen förkorsten till Danmarskar tog i boken var skrivet av danskon och följare hade också rätt att tillnöna värsk till norrländska viruslönnena. Jag ska också här på Nordisk Råds vägne
med glæde overrække litteraturprisen for 1986 til forfatteren Roy Patterson for digtsamlingen Lika som, eller på dansk Lige som. Tan ratten finkoføringar i 24.1905 og langt ari etter brakta igjen. Mätast av norrländska bokmentavirislönen var under 1906 och fors läten Roa Patterson fyra iskingasavnen Luika som. Detta var första ferien att utländsk viruslön var läten fyra värsk och skriva er av föreskån. Som ett fjärst ekko av ungdomsuppreistrenon som tjeknade upp i Västerheimen och sent i Trusjarenon byrstes 1974 ett nytt malstrøy i Färjön. Ungdomar tog nu distan upp. Föreskur provdomare var icke i ödlomfakon av studentaskolan men tvarnämigar i 3G sett upp präckve och i V för krävenon om ratten att åsa förest och i månlig och provtöken i samfällagslärare. Trätan enda i och högsta politiska stige. Inte bara i Färjön, men även i Danmark, då skolan var dagst målsöke. Upprunaligen var brejsämja med den nämningarna om att standa samman om kräven, men så kvar som tröstig att där vaks, vikna i samman allt det. Till ändans stod två nämningar ensamma till rätter, Elin Henriksen och Herman Oskarsson. Prägg fink och dig omgandöj, men vi tittade dig att du av samma steg är ströje tjecknade för de här en fjöret i Arons syne. Men också om det här, tar vi här till att få en studentspräck och ta det här. Det var inte så anfall som det är nu, eller så utbrett som det är nu. Det var så lite parstra av en orkanske som fick studentspräck. Det var en liten till en framtöj som skulle vara så gilt och så flott. Och så får det alla vita, föräldrarna kände man att vita att det är fortspräck. Det är bara 18-20 år gammal folk alltså. Så det här var nekt trusht, ja. Stövan kördes allt mer spänt som provtöket över i Narskajist. Röntenära lösa knuten politiskt var det lofanöjtis då i danske skolamyndeläkar suttog att efterlöka kröven och tjaföresko nämligen hon. Månadagen 16 juni, dagen fyra provtökena, kom danske forsatesuharren Paul Hartling till Färja och Allmänna Vitjan. Samma dag skipade nämningar i Höjtullon för kravgång och ut i Tinkanäs. Nämningarna är sökt av att ta sig dags till röntorna Hilde Röve, men inte så till försättelsehörran. Jag och Tinkanäs tjeck lejen nian till Rujusumpoje. Måtmälde skriv och i stöjla var danska försättelsehörran och varandra. Jag hällde att det var allt hans stämningar som var i fyrst och kedjörerna. Det var att såsom näka som var orymligt eller orättvist så gjorde man näka vita. Och vi tror på att det är bara till att göra näka vita. Och detta var så ett mål och så tog ut det här. Vi kanske var mest vanliga. Vi var långt engagerade i Sestrunnen och vi var vinstra vän. Så vi var vanliga vid mängda kvargen. Men om det kanske inte var det och tog vi tröst. Det tog mig att vara i blövna kvande att ha ett skallt brådag. Torsdagen 18 juni var provtöket över och imunligare samfällagsfröje. Herman Oskarsson lägger 4. Han skulle upp och i amerikansk om politiken. Säkare Svank var lärare. Atana skulle Elin Henriksen upp och i utanrikes politiken och sovjetsamhälten. Men det särliga vi tog provtöket nu var att vi tog ett åhörare. Det var ju inte vanligt att ta helt och nu allt, ja. Men det här såg jag till bägna omgångar och pressan helt i varje hälsning. Och mikrofoner och bandupptäckare. Och läraren stod här och spurte av danskon. Ja. Och vi svärade av förskon. Vi avhörade dem till det här produkterna. Ja, jag minns det här. Jag är så från ont om ett svär. Så tog hon över dansk. Jag minns namn är Annelise Reiermann. Hon tog berlingarna upp och bröt henne till borgen och så blev jag under berlingarna. Men jag trodde att det var så jag först. Det här var det sista. Malströje och i Höjtöldon vakt i Ans, ägstning utanför färger. Danskjörfjällmedlar som var i färgen i samband med att Paul Hartling vidtjade igen
synt og tæmme på om studenter skulle nemme ikke noen lykastoran ava som selv var det fortsatt i så her av vikjennene. Nek stod å lese i dansk kontaktbløven om nødja malstrøy i fargjønn, og sjånvarpet til Danmarks Radio vil de eisene komme til vi djørve studentene. I danske aviser har man kunnet lese noe om to færøske studenter, som ikke fikk deres studentereksamen siste sommer, fordi de talte færøsk til eksamen. Det var under et nok så hårdt press, man talte færøsk kontor. Der kom for eksempel censoren kom til færøen, i den tro at vi skulle tale dansk alle sammen. Og selvom vi havde afgjort at tale færøsk, og det var også lidt et pres. Og efter eksamen fik vi støtte fra forskellige steder, både fra forskellige organisationer i Danmark, Norge og Island, og fra forskellige organisationer på Færøerne. Så vi vil fortsætte, indtil vi får vores studenterbevis. Fæle og anstæklinger i Færøen vet du bare hvor nærmengen og dækken stod. Lærere i Høytalån og kjennere av froskaparsetrene sendte landstøren og måtmeldet skriv. Og i iverløsing tala volymer og rithøvende fjellanon om brått og grunnleggjande rattende 21-20. Og en langsta dege, frugjadegen 21. juni, finko studentene pregg hamta og samkomme i Vialontene. Men tverpiser stå etter vi omkon. Ta, og i leie kan man si, festivitas at han har gjort det, at det blå sort. Men ja, men jag hade inte tävat för åkon det var ringt. Det var för tej som kom från. Ja. För tej hör näck var tej månader där ringt att han. Ja. Ja, tror var i svitel där näck var. Det blev så vunnet näck var. Mastro ju i Höjtalon som två närmingar började vinna Jandro Fyra och Fjärs var vunne efter tre månader. Så jag nu Jandro Sex och Fjärs är då närmingar av min namn i Färjan slappnar till Protöke av Mormalnon. Vi ankom Prekve og avvisar i framtøy, for og Elen og Herman heta samme sommare, er ferast i Førjon, samme vittvarm og vindfølkon. Takom fire, at det var nesten fakna som heter. Det var ikke så vanligt at gjenke fjøtlen da, men vi gjenke fra Leinavaktene til Kvalvøygar. Og kom... Og just opp, ja, av Møyre. Ja, i teltet her. Og så kom vi om han til Kvalvøygar, inn i et hus eller annet ves, og det minnes jeg så vel at vi ville bara bjöva till bors. Och det var allt som ett välhus kunde sätta fram av bordet. För jag och hon fyra blev ung folk som nu hade känt oss i folkene. Och det var inte bara, det tog det som en stor ära att vi kom att vidta dig. Och själv var en stor ära för jag och hon att släppa uppleva det här. Men det säger sig inte om hur snäckta fyllt det i mitt folk. Frälse jag välja, när man ska sälja sig själv och frälse så till. Kom og takk chansen og trøyn og køy danse og dans om guldkolven der er det. Dans om guldkolven der er det. Læm og sorg og stille med høyre bøtle. Kan du dans om guldkolven der er det. Ungdomar som manna og orkestrene og spalte den rytmiska tonleikjen smattest ikke av sin 20-føreskunn i årene. Harskalie, som ender nu tjeje føreske kveja og vysetradisjonene, kjørtes vel omtøkt i Norrlanden, hvis hun om platen først i 1924-åren. Og i Danmark var nek gået etter unge sangkvinnen i Bøltsjønnen, som i sjånvarpen om bær fram føreske iskinkar, tjåpapanen og bøtsjønnen, vi gikk noen døven. Tåka løsna regne sommarlut. Brasta enne mo innan fyrste dråpe. Ta va hjärta dag och eia ljós. Hur livande som kvämmor stråpe. Nu är det blivit Färöarnas tur. Vi ska Ta vart han tog ett förrest var ute i höste skola och kyrkje i Färjan. Det har vært i våre som omskiften er at Føringer og i danskare landssangkapping i 1924 sang av Føreskån ut i Kvørstangstheim, og at det var en reppe er at Hesensankeren skulle ombo av Danmark og i alt sjåan sangkappingene. Alt jeg som dokkar og alt som vil stidja fluande fjæran. Ärstu och i mär
Lytter mig upp nu och letar min litja. Med skre och i bjärkar och ljuset som stär. Teako i mig, teako moj niva. Neme vi med närste tjevi. Sysanne jag tar i vi liva. Ös med då i vi är ofri. Sysanne jag tar i vi liva. Ös med då i vi är ofri. Och en av de lovsat i Vestmanna sidor Jonnard Mikkelsen. Han är upphavsmäver och dagliga lejare och i utgåva virknasta privata bokaforlanon i Lantanon, Språtanon. Jonnard undervuste ju i nekvar i föreskon och enskon i Höjtelon och av lärare skolanon. Här såg han törven av föreskon undervisningar tillfärre och, inte minst, föreskon årabokon. Stövande vart han att vi tar vad vi är nöjda för att bruka danska böcker. Och öll främmandamals undervisningarna för att var grund av Völdedals röde. Där skulle lära den engelska, turkiska, franska och vad det skulle vara. Så brukte vi danska böcker. Så i principen har vi brukt, har vi lärt oss främmande mål i kökna främmande mål. Och genom frukostteri uppgjö i Höjtelund av varje 1925 tas av Jonnard och tvär starsprövor, anfinner i Skala och Säkare Svank om avläkande törven och enare engelska föreskar i årabok. Brajer, herja och tartsutcher är sedan en ätting och noa och far och fuser till värskan. Så spurgade vi i skolabögrummet om de ville, om det var vi på det. Jag sa, nej, det var kärlek skolabög. Så spurgade mentna grunden. Och de sa, nej, det är kärlek mentan. Så spurgade vi i årabögrummet. Och de sa, nej, det är släksikografer. Så förra vi bara gångt. Långt och inno 1925, bara gå 2 år efter att det började vara, kom hin första engstföreska åraborgen ut av förlänen Stien som säkare svank själver hejen. Nu brast fyra nev. Kommande i årene suttas flera nötjar föreska åraböcker. Stien och fraskaprafelaje tjeve ut kvörsöjna dansk föreska årabok. Och inno 1928 kommer så stora maurmals åraborgen som följer med stalten samma vid fraskaprafelan och tjeve ut. Om sommartoy för Jonnard Mikkelsen av allvar att leverska och något som förläge som han själv tycker stig till. Och efter alldamåte hever språten givit utföreskar åraböcker ur nekvån främmandamallon. Så tar det samma ber att det här tygarskoget från 82 till 85 kan vi ta vara trutsar åraböcker för oss vi. Så ska det täcka skifte från 2000 till 2014. Det här skifte får vi 13 årabøker. Stora brøytingen og i årabøkene hos li er at bøkerne nå kunne leses av netten om. Språten var første å få en av nettårabøkerskipene rikket. Samstar fikk du le med den språten og noam, sætene kom og mentamalarraje og årabøkergrunneren og på i samstarve. Parstander kjenk og sammen om å sammeine alt tilferie og ein og patle og i enere røntar verskattland og noen år. Undertøkken var stor, tog brottlige leit av ødel, særlige skole og ungdommer, innan språta portalen, tog leit av skuldi etter åren. Tog rentarskipene var ute ved årslokk 2014, og lukt var til at skipene ikke får av å endre noe kjem, kjørte næminger og høyde lombarst, og krav til å slippe å bruke årabåk av skipene av netten og avkjøpes. Jag vill säga att jag är en av de bästa. Nämligen är finkos som vilja och brukar nu åter språta portalen och sen i årabågan och slem. Men han framskickade förlagsrystgjorden i Vestmanna sätter sig stöv åt nödsmål. Den nödsaste är att myntor nu är snövera bruktar och i årabågan och slem. För att få fäta ut av foklen så kan du till och med skriva en asterisk och klampor. Fokl.com klampor asterisk. Och så är det löjda i årafrågring. Så sa du att äkrarna är partridge
Och så kan svara jag med allt det här. Vi vilja flyta årabörsna från att vi att vara också som du har varit trätt till att vara en fullkomliga integrering av parten att vi som du fast vi skulle vara. Föringar har alltid tjäkast om årmålen. De som mälar till en linare stävne än henne tja allmänna malrannon skiva och se om allt amåte och hitt nutja malfäla jäm som André Niklasen, Dan Reiners Petersen och Reyn Eikholm tog oss dit till. Mal är till att kommunikera vi. Men för som är det mera nationaler protestförlångare än det ska vara ett funktionellt amp. Nutja malfäla jäm gav i 2006 ut tjackbåtjena Följa mal av manna munne som André Niklasen skriva jäm. Felaje får vi hesson i herrna mot ett så kallat lavosäters föreskommalkostnad. Den norrna parsten är så öjla lojtel. Ska allt ruttas ut som era latinskon och latuskon och ondjuskon upprona så är det volymen så utsjuliga lojt. Och det är en avl att smuja nytt och smuja nytt och smuja nytt. Och till här och i främmande ger en lyckor som vi slett inte kunde ha kunde vi. Rithövendren Hennos Kampan var som yngre och i parste vid Taimon som gjorde uppreister mot malrensaren, men sattne hever han parste vid språktuxan. Det kom efter då han inte egen sättest att skriva upp ny år som han hörde i utårstugenden. Och det gick öliga stått tog, kanske ändla två minuter, så har jag skrivit över 50 år upp. Ett sådant år som vi brukar i det, som inte förvar till, som till döms är nämnt, Hagstova, är allt större och så vidare. Det är nekv. Och då kom jag till Dörsle. Vi kunde ju inte vara i åren 48. Det är ju en pastor av våra målsliga männing. Och det är ju bara rika mål. Om vi så i kvart brukar ta främmande år under linje av det förska, ja, så blir mål bara upp att det rikar. Tälta är det gott dömig att ha ett åra som rikar ytla. Tog vissa årets mål generellt här i Rika väl, så hade de brukt åkost annan döme än tälta. Döme om föreskår som trutcher i misstjär malfröjningar här var smöja och är vår vanlig malbrutsch i det, så just här. Det visar sig således att föreningar har ho att bruka nyårsdrömmes. Det vinner överhuvud väl fram. Det uppskott som är kommande till senaste 40-50 åren. Det kommer lätt in i målet. Men hemvinn så kommer främmande lösning tjötar in i målet. Jag tror att det är så illa nekt till av tog, ja. Ovaste myndelætje og i malspårningen er Malraje, som er stavner under metamalaranen. Malraje avløste i 2012 føresko malnentene, som har virket samarbeidskontjer så gjennom 2005. Malraje hever medlemmerne som endamal, et røtja, menna og verja føreska malen. Og det er jo nettopp en sånn farment og maler som føresko. Områdene jeg vet, her var akkurat og normer som vi kunne holde oss til. Det mest är sånt att vi inte får in och stående så faktiskt säga att jag hade mot det i sig eller hit mot det i sig. Men kvart vi har hållit oss till allmänt tar vi ett samskifta formliga. Så hade det räckt att klä av gärna till att jag vet att det här var en sån stånd som kan på en måte sitta till kåsen. Malrajen kom rätteliga i mittepelen och i spårningen om stävrajen som kiknade ju upp efter att Naam gav ut nytt hemsatlas. Ta gjorde malfäläge nytt alternativt morgonmalsalfabet som var känt i kvart hus i lantanon. Minna låten i malranon, limer i malfälanon, inscha, LC, Q, W, X och Z skulle vara parster av morgonmalsstavranon. Men mer låten hällde fast vid sitt tillmäle från 2013 och kräver att stavra i över kärst vid som fem bokstaven. I all sådana min värld efter patterat att ta flöjer målet mer än ta gagna då att komma vid nutjon stävon som inte har varit nutlig över vissar. Och så kan någon säga, ja men ett är till räddransklig över och till rätt.
men det är som så en annorlunda sjö, men transgrunda det att inflytta nutchar tror på det gratis Island. Grunden är att det är ludmål, vill jag hålla. Och främst av allt har inte att det är en mål vissnade spårning i behöver. Det är mer en kan man säga, pedagogisk spårning eller mentanar politiska spårning. Hur snäva stäver stäver det ska ha. Det nyttar inte att låta som om vi inte ser här vad vi gör om allt. Och inte X. Det är ett faktum att C är här och X är här och V är här. Jag syns när jag kommer med partner in crime med i färgen. Vi är redan att följa vid kvadrar in och kvadrar ut och kvadrar hot och kvadrar not. Eller vi röjna kvarfall. Tredje S och studentaskolan i Heidelund hever tojma i föreskån. Sövan och tjåskapar vetjänsterna är av rättanån. Det här verar ofta för fram att målstövan tjå uppvaksande attarlinån är vikna. De unga är och nekva avvärska av främmandamålet tjöken och nutojma samskiftesmilar. Anna är att förest undervisningar tillfärra mina med tryter och stauron. Randi Kurberg undervisar i föreskån och i studentaskolan i Heidelund. Hon hälter att målstövaren kan nämligen att jag vill kanna till att räka mig av främmande målpattlån än ungdomar kört och fyra några år så gärna. Föreskångfolk läsa och iva lyckan av utlängd som förest och standa till under störskare överskan av främmande målet. Jag ser inte bara danismer och anglosismer och i skrivliga avräkningar till nämligen. Jag har alltid faktiskt att läst något som förrest. Förrest, alltså först halarna och det som skriver till honom och det till. Och så också dans, alltså är det danska först halar. Men förrest, och så ju engst ägstna, alltså filmar och ägstna tygande. Så jag har aldrig rullat blanda, men jag vill kanske sagt att förrest vet jag som läst mest. Vi måste komma att läsa öllande engst av nätet någon. Här man, alltså inte bara läsa men även höra, tjocka YouTube och andra video. Alltså, men att han plattformen här är av nätet någon. Engst är så mycket runt alla sedan nu att vi har hört alla tyger. Och man får bara mer och mer kunna lägga alla tyger innan fyrt här målet. Så det är väldigt lättare och lättare att jag brukar det här i dagligheten att vi att kommunikera med andra. Om det är böcker, då är det. Jag sällan läser böcker, men är det böcker så är det hoppas vi samlar vid skolan, läser dessa förskolan, eller danskolan om man är dansk. Men jag läser eller lite dansk. Men jag är en hårsvig först, som jag är en understiv. Jag har arbetat i en förskolan text och omundliga, pratar om man, så är det. Så kommer man för öra att jag sitter och pratar i bölte att ja men hade det verkligen också funeral eller också sorgligt eller något. Hon häver affections för honom. Som vi alltid är synd och stort lite och är vajtig. Men vi suttar till dem att ungdomarna ofta tåsar sin övrigt än de tillkommer och äldre. Men så lyssnar hevet det väl alltid värre. Alltså, det är en pastor av malen och så är det en ung. Är ju att det är att samlöka ett känns av dem. Stundom vill far fram att stavsättningen i föreskån är så torrför att lynchingar åt vad vi körtar så att det blir lättare att skriva. Så vi hade inte gått in i Hammarheim för när vi tog och lättade och lyssnade om stavsättningen. Då dömes vi kildskapar år som är en regulär fälla. Det vill de an inte när det ska vara dötter eller dötter. Allt efter hvor en fattelig sender vi. Og det lærer folk ikke. Vi kunne godt gjøre nægre tillægninger. Endelig ikke radikalt, det skaper ofte roleika. Og i oppskottene om brøyting i skriftmålene, som Jakob Jakobsen setter fram langt i 1824, malte han til at hekke av bokstavene ett og setna i, men det vann ikke fremme da ellest ikke kom. Men hvor bruker vi dette? Alltså ett datt borstor i frambor för nekon hundraren så igen. Men jag har valt i Hammarsheim att tänka det vi och sätta det in här som man brukte det i Norröland. Och typ av samma mat vi sötna i och sötna i och så är så är. För som är ett det nationella identitetet så det är färre att röra vi. Gör du den forskningsavsättning
i det så har jag inte velat stitch för vi. Tog jag till Jovar Jovic och det är det som ska vara trobolagande. Jag vet hur inte kvar vi skulle sätta ett. Stavsättningen är rätt, men Anna Vantamal som malfröingar och andra gör värst vi era föringar gör så lojande årfattäckare. Årsökarna kunde vara fler än. Ett är att unga och äldre attarliga har vi inte så nekva tog samman som förr. Anna är att ung folk läser med nya dem. Min känsla är att föringen är vi att bli en icke-läsande person. Då jag var unger var föringen läsande. Inte öll, men som helt. Och de som är i skolan som vi bär film ner och studentaskolan till Låsson. Till då öjer väl ängst, till då öjer väl att ta sig ängst. Och till då har jag helt vuxit angst och sånt i sig. Men jag har alltid att jag ofta är understå att de inte känner hett och hatt året till Jondus. Att jag sitter i året i en text alltså, så spyr jag ofta mig själv och går och säger, hej mamma sagt. Eller gå säga pub sagt. Och det har gjort mer nek i målsligen arbeten. Läsnar är 434 att du kan skriva stilar. Du har en färst av dina vitan. Om bokmäntor, hemspets och politik och så vidare. Och läsnar är 434 att du kan röja ditt mål. Vi är målberedda och årade om hese ting som du har lärt i skolan. Och det är inte nog mycket. Att nämngarna kom i skolan och få sin undervisning och inte häva näka i hötterna framman undan utan åkert småprat som tar läs om av Facebook eller åkert är sen. Vonne är väl framalaj och i föreskån malsträven så gärna vi finko ett skriftmal och med Jan och Jan Jölt. Malle och i skola och kyrkje är vonne. Fyrsittingen av Falkaskolan var ivertigen i 1924 och Falkakyrkjan var ivertigen som föres sermal i 2021. Dremeren om föres vysendamal är Rötchen. Vi fick i 1922 föreska navna lov och i 2008 lov om föres lösningamal. Stegarnövna föres konkorston fåa och i allt större mån föresk navna sni. Og örgrunna av årabókun og bókun av föreskun til skúlabruks eru komnar. Hverjar eru svo ábjóðingarnar tjá föreskun máli og í nutja fagru samskiftisöldunni? Hverjar eru vanarnar fyrir er að föres stendur sig og menni som sjálfstöfut mál? Hvosu fyrir alheimskjörin að avvirska móvurmálskjenslina tjá komandi attarlíjun og í fyrjun? Higgdu eftir það mun smáu. Det som gänger på Batnagar i det. Som bara spela. De älskar sig här. Älskar sig här. Snilltelefoner och tältlanar och ödspölen är här. Allt underhåll, allt det som är stortligt är här. Och en öremal i en försk. Ta allt i det ut i något som är öre hatsligt. Det är något som kan täcka mal från en folk. Så jag vill säga. Så är det inte döme om i världen. Ett främmande år, tökor, landor här var just äviga mål. Först är det med åter, alltså det är ängst som döme. Det har varit tidigt till sig ur ödland hamsesmål. Och i det är det ju hamsesmål bortsträv, kan man säga. Jag har alltid ägstning att vi ska komma sig inte bortsträv från att oss om att välja och varvajta förrest. Jag har alltid att här viskar som att så är det en fondlöjt. Så har vi sett mål i innas havn. Det är alltid ska vara nästa styrkjen, vet du. Jag vill åka och männa det och så bara visa att vi kan bruka det och ödlån och ödlån. Det är helt grönt alltså att åka man ger det fria styrkjen först. Det ska alltid vara dubbelliga. Vi är lilla folk. Vi är de små folk. De kämpar för livet allvägen i världen. Det gör vi oss. Vi har sett för mig till de folk och har mistet deres språk og lignende. Vi har satt oss på at vi vil ikke være blant dem, der mistet deres modersmål og sånt.